roman och en stor läsupplevelse. Här får vi möta Anna Carrigan i 30-talets New York. Och hon, hennes pappa har på med lite skumma affärer och när han en dag försvinner spårlöst så hon tar över ansvaret för familjen och för sin svårt sjuka syster. Och det gör hon genom att ta anställning på fartygsvarvet i hamnen. Hon blir också deras första kvinnliga dykare. Och samtidigt kan hon inte sluta leta efter sin pappa och det är för henne en ganska farlig värld. Och det som gör den här romanen så bra är att den är så otroligt välskriven. Och man får verkligen följa med till 30-talets New York och mer under havsytan än när dyker. Och samtidigt så är det så, det är en av de bästa kärleksskildringarna jag har läst. Och då handlar det om Annas kärlek till sin syster. För hon älskar verkligen henne över allt annat och det är otroligt vackert. Så den här kan jag rekommendera med hela mitt.